Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom ekonsystemersättningsmetoden. Hittar du den för att börja med, sidan 108. Om du vill hänga med i matematikboken, äh, matematik M2B-boken. Okej okay. Ekonsystem som jag har sagt det ska vara innehålla två eller fler ekonier. Och Det finns två sätt att du kan lösa den genom Grafisk lösning. Eller algebraisk lösning. Grafisk, man ritar. Algebraisk, man räknar. Och den grafisk lösning har jag gått igenom redan. Och i algebraisk lösning det finns två sätt. Den som jag ska gå igenom nu som heter ersättningsmetoden. Och den andra är kallas vi för additionsmetoden. På engelska Elimination method. Okay. Då tittar vi på den första då, ersättningsmetoden. Ordet ersättningsmetoden är ju om du kan tänka dig att ersätta någonting. Du var inte där från första början. Läraren till exempel blir sjuk så vi behöver vikarie. Den vikarie ersätter läraren den dagen eller den lektionen. Det är den som vi ska gå igenom. Okay? Till exempel som du ser här nu, jag har y är lika med x-minus 1 och sen i är lika med 5-minus 2x. Det betyder att jag har y är lika med y så istället att jag, jag skriver båda i är i. med i, Jag ersätter dem. De blir lika i den, i den i den x och i som vi hittar. Jag ersätter dem då. Så jag ersätter i med x så jag med ett, och jag ersätter i med 5 och så blir det 2x. Och sen löser jag ekvationen som vi har gjort hittills. Eh, vi tittar på den minsta, och minsta mellan x och minus 2x är ju negativ 2x. Så Adderar vi 2x båda led, plus 2x där. Och sen adderar vi med 1, adderar vi med 1, så den här är 0, den där också är 0. Så har vi 3x är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi x är lika med 2. Det betyder de skär varandra, dessa två, linjer skär varandra när x är lika med 2 och y, den letar vi efter först. Så y är lika med, du kan använda en av dem, y är lika med x är med 1, den har jag använt, y är lika med 2 är med 1 och lika med 1 då. Så y är lika med 1, de, de skär varandra där. Okej. Okay. Om du kan inte se den så använder du din miniräknare eller grafräknare. Fortsätt Till exempel undersök om linjerna 2 minus x är lika med 8 och sen 3 i plus 3x-21 är lika med 0 och sen y-2x-1 är lika med 0. Det bästa är att du ska använda två av dem och sen sätter du in de du har fått x och y till den tredje om det passar det betyder att alla, alla är lika i den där punkten. Så vi ska visa, vi ska prova, vi skulle kunna använda den här. Därför att båda har lika med noll. Vi får väl använda den redan. Så har vi 3i och därmed 3x. Så 3 jag med 21 är lika med noll. Om vi skulle ändra den så att det blir bara i då så har jag minus 3x adderat med 21 minus 3x adderat med 21 så har jag 3 i eller lika med minus 3x adderat med 21 och sen om jag dividerar alla med 3 så vet jag redan att jag har i, eller lika med negativ x adderat med 7 och den andra i, så börjar jag med 2x så drar jag med 1 eller lika med 0 om jag adderar båda leden med 2x och 1 adderar med 2x och 1 så är y i är lika med 2x och 1. Ja, då har jag de är lika igen som jag sa innan i är lika med y och då provar vi ersätter vi y för minus x adderar med 2x är med 7 menade jag med 2x är med 1. Så om vi adderar båda led med äh, x är med x. Så jag båda led med 1 så har vi 3x är lika med 6. Då vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 2. Så. Min x här är ju 2. Nu ska jag leta efter i om jag kan använda en av dem. Så har jag Y är lika med negativ 2 och därmed 7. Så får jag Y är lika med 5. Den här nu, vi vet redan att den här linjen och den här linjen skär varandra i den punkten. Därför att det är den som vi har fått men vi ska prova om det gör den också med den, den tredje svaret 2 i minus x är lika med 8. Så är det 2. Och det blir 5 Är det lika med 8? Om det gör den, det betyder att det jag är svaret. Så är det 10 Det är lika med 8. Så svaret är ja. De skär i samma punkt. Vi tar en annan. Så har jag bestämt A så att det ekvationssystemet får en lösning där X är lika med 3. Så, vi vet redan vad det är X så vi kan bara ersätta här. Så vi har 3 multiplicerat 3 och därmed AI är lika med 5. Om vi subtraherar både led med med uh, 9 så har vi AI är lika med Negativ 4 om vi dividerar båda med i med i så har vi a är lika med 4 genom i det är vårt a. Men om vi tittar på den andra så vet vi också att x är lika med 3 också så har vi 2 multiplicerat med 3, så 3 i är, lika, är lika med 9. Så om vi subtraherar om vi, om vi båda led med 6 med 6 så har vi negativ 3i är lika med 3. Vidare där vi negativ 3 så i är lika med negativ 1. Så a måste vara negativ 4. Vi ersätter, det är ersättningsmetoden. Och sen minus 1 är ju i, så a är lika med 4. Och så går vi till sidan 108 till 110. Uppgifterna 2103 till 2113. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, Hej då!